Swedish rapper I was listening to the other day called One Cuz, and it, he raps in Swedish, but I still feel it. Det är inte Hässelby, det är Hässelby gård. Det är här kullen åker ifrån. Om blod och sprit finns aldrig något stopp. Så om du vill med något, Hässelby gård, my block. Den 26-åriga rapparen One Cuz föddes 1997 och han är uppväxt i Stockholmsförorten Hässelby gård. Han har nyligen släppt en ny låt med en musikvideo som anspelar på hans gängkopplingar samt visar en dömd mördare framför brottsplatsen till ett väldigt uppmärksammat mord inom Shottaz och Dödspatrullen-konflikten. Den 15 januari 2017 så blir den då 19-åriga One Cuz tillsammans med 2 kompisar, en utav dem bara 17 år, stoppade av polisen i en taxi i Bromma. När polisen stoppade bilen och kontrollerade sportbägarna så visade det sig innehålla 5 automatkarbiner med tillhörande magasin. När polisen stannar taxin försöker One Cuz springa från platsen men fångades och grips av polisen. Den 13 mars 2017 väcktes åtal för synnerligen grovt vapenbrott mot trion. Polisen säger att One Cuz och hans 2 vänner tillhör det kriminella nätverket Lejonen i Västerort och att vapnen var till för att användas i konflikter med andra kriminella grupper. När deras mobiltelefoner tömdes hittade polisen en bild på One Cuz då han poserade med vad som ser ut att vara en guldlänk med lejonsymbol, en medaljong. Vid den tiden har Lejonen, det kriminella nätverket, en historik av väpnade konflikter med andra kriminella grupper, bland annat med brödraskapet Wolfpack. Om ni vill ha en video om Lejonens historik och konflikter, skriv det i kommentarerna. One Cuz döms först till 2 års fängelse av tingsrätten. Domen överklagas och hovrätten fäller honom för grovt vapenbrott men sänker straffet till 1 år och 8 månader. Han avtjänar cirka 1 år av straffet. Efter en händelse där One Cuz ska ha blivit av med en kedja ska hans kopplingar till Dödspatrullen och undergrupperingen Hjulstabarnen blivit närmare och starkare. Flera i Dödspatrullen och Hjulstabarnen har tatueringar som står för Shottaz Killer. I polisens utredning av ett mord framgår det att 60 från de så kallade Hjulstabarnen som fälls för flera mord och misstänks för fler hade besökt Warner Music Sweden AB, skivbolaget One Cuz är signad till. Man kan från en sparad bild i en telefon se att 60 befinner sig i företagets lokaler och att besöket ägde rum den 1 juni 2021. I samma mordutredning finns en telefonavlyssning av lägenheten på Hjulstabackar som nyttjades både av Hjulstabarnen samt medlemmar från Dödspatrullen efter morden utredningen handlade om, och då diskuterades det om skjutningen där gängmedlemmarna Alpo sköts till döds och svensken sköts i huvudet men överlevde. Och då framgår det att flera från Hjulstabarnen, Dödspatrullen nu då bor med One Cuz och folk från Hässelby. Och de här, de bor i, och de taggat bror, de bor med One Cuz och de här. Hässelby. Kan man höra i ett avlyssnat telefonsamtal mellan andra gängmedlemmar. Vid nyår lägger One Cuz upp videoklipp på Instagram där han bär en kedja från gänget Lejonen samtidigt som han spelar upp klipp från en ny osläppt låt där han anspelar på morden av några gängmedlemmar, bland annat Alpo som tillhörde rivaliserande Shottaz. I Hässelbyområdet i Stockholm fanns länge ett enda kriminellt nätverk som kallades Lejonen. Idag, efter interna konflikter, har Lejonen splittrats i 2 konkurrerande nätverk. Hässelby gårdssidan och Hässelby strandsidan. Dödsskjutningen utanför McDonalds i Vällingby 31 december 2022 samt sprängningen mot One Cuz i Grimsta 2 januari 2023 kopplar polisen enligt uppgift till splittringen inom nätverket Lejonen. Hässelbygänget som delats i sidorna gård och strand.
Den utpekade ledaren för strandsidan sköts flera gånger i bröstet den 11 juni 2022 utanför Hässelby strands tunnelbana, men överlevde tack vare sin skyddsväst. 2 månader senare sköts en tongivande person som kallades Simba på den rivaliserade sidan till döds den 7 augusti 2022 i Hässelby gård. I musikvideon till sin nya låt Trauma Paranoia med One Cuz ser man att nu 22-åriga Chucky, en dömd mördare och medlem i dödspatrullen, medverkar. One Cuz la även upp en bild på Chucky tillsammans med andra personer på sin Instagram. I musikvideon ser man Chucky peka mot pizzerian där han sköt ihjäl Hamza, samt en sekvens där både Chucky och One Cuz går mot pizzerian tillsammans, sen vänder sig tillbaka mot kameran och gestikulerar. Chucky dömdes för ett brutalt mord och avrättning på en pizzeria som ägde rum i Rinkeby den 8 januari 2018 då 24-åriga Hamza sköts ihjäl med 2 skott. Chucky gick in på restaurangen endast 16 år gammal och sköt offret en gång i halsen och sen 1 skott i huvudet. Mordet kopplades till konflikten mellan de rivaliserade gängen Shottaz och Dödspatrullen, där Chucky tillhörde Dödspatrullens sidan. På grund av sin låga ålder döms Chucky endast till 3 års sluten ungdomsvård då han endast var 16 år gammal när han sköt ihjäl Hamza. I juli 2020 fritogs han av 2 män som anlände i en taxi till Hede Fashion Outlet i Kungsbacka. Chucky befinner sig på fri fot i 6 månader innan han grips i en källare tillsammans med andra från Dödspatrullen och Hjulstabarnen. Polisen hittar även 2 vapen på platsen. I maj 2023 greps Chucky med 2 andra män i Rinkeby i samband med att ett skarpladdat vapen hade slängts iväg i ett buskage när polisen kom för att kontrollera männen. 26-åriga rapparen Trife från Enskededalen i södra Stockholm har synts i rubriker på sistone då det enligt uppgifter i polisens förundersökningsprotokoll funnits skottpengar på honom samt mordplaner för att beröva Trife i livet i december 2022 stoppades. När polisen fick reda på att ett mord planerades så kontaktade de Trife för att varna honom samt att erbjuda sin hjälp. Trife tackade nej till detta. Rapparen Trife beskrivs av polisen som en ledande figur inom Dalen-nätverket som bedöms vara strax under omtalade greken i hierarkin. Trife syns ofta med den övriga kärnan, det vill säga de äldre lite högre upp i hierarkin i nätverket. Här syns Trife på bilder från polisens spanare med flera utpekade gängmedlemmar från gänget 23 Street, som av polisen anses ha ett nära samarbete med just Dalen-nätverket. Gänget 23 Street från Farsområdet i södra Stockholm har även de en rappare som har släppt låtar och musikvideos. Polisen kallar gänget Nätverk Peppar internt. 14 juli 2022. Vid klockan 15:20 på torsdags eftermiddagen larmades polisen till Farsta strand i södra Stockholm om skottlossning. När polisen kom fram till platsen hittade de en 21-årig man med flera skottskador utomhus. Han anträffades i ett skogsparti i närheten av en tunnelbanestation och avled senare av sina skador. Dödsoffret kopplades till det kriminella Farsta Fagersjönätverket i södra Stockholm. Offret hade tidigare förekommit i en utredning om ett mord i gängmiljö, men han dömdes inte i det fallet. Samma kväll som mordet florerade stories på sociala medier där personer från 23 Street och Dalen-nätverket ses håna och fira mordet. Nästan samtliga från gänget 23 Street ingick tidigare i Farsta Fagersjönätverket, men efter en intern konflikt så splittrades gänget till 2 sidor och blev dödsfiender, vilket har resulterat i flera mord, mordförsök och sprängningar. I mars 2023 släpper rapparen från 23 Street sin första låt Crime med en musikvideo. I videon kan man se att det refereras till mordet i Farsta strand på en från motståndarsidan och att de hånar sina fiender öppet med ett skelett. Flera från gänget 23 Street nämns i låtarna samt man kan se deras namn på t-shirts och tröjor i videon, har sedan dömts till långa fängelsestraff för mordplaner och andra grova brott samt att rapparen nu enligt uppgifter sitter häktad för tillfället för försök till mord och allmänfarlig ödeläggelse.
Vill ni att vi fortsätter med denna serie och denna typ av videos och ska göra en del 2, skriv det i kommentarerna och gilla videon. Skriv även vilka artister eller områden ni vill att vi tar upp i framtiden i kommentarsfältet. Prenumerera nu på YouTube-kanalen och slå på notifikationerna. En man har död efter att ha blivit skjuten i Farsta strand i södra Stockholm. Live Västerort, hemmaplan.